Ja, jag är på andra sidan då bara. Ja. Det är ingen träklubb här eller? Nej, jag tog honom själv. Det blir mera sen så. Den här matlängen. Är det ett hål va? Nej, det är fel hål. Är det fel hål? Det är utåt så många grejer. Det är ingen pass. Ja. En bra pass. Oh! Det var ingen lobb det där! Ja. Ah! Ah, dålig pass. Jag har precis börjat här på att säga. Jag har försökt att ta, men... Jag har sett en annan förut. Det här är ju Timmans egentligen, så jag lånar den. Okej. Det är såna jävla vinklar på den där, tycker jag. Det här är någorlunda normal. Lite att jobba med. Ja. Det är många som styr allting. Så ja. Det är jävligt svårt att växla mellan. Framförallt om man får en station bak och sen tycker jag. Snabbt och smidigt. Ja. Tyvärr. Självklart är den ju dyr också. Kolla på den, såg du så här på XXL? Jag tror det var den. Ja. Ja. Det är skönt faktiskt. Fanns det så mycket olika varianter? Jag tog en och Henke hade fått någon gammal. Ja, jag visste. Ja. De här flexar så jävla mycket mer än att ta passen. Och så får man flexa ner när man tar mot en pass. Inte bara ja, ja. Precis. Ja, det tar ju en tag när man spänner sig. Det märker man själv. Det är ju fan att de är så utkommande. Thank you.
den. Där är den. Jag ska byta den där. Är du väl så vacker då? Ja, precis. Ja. Tack! Skicka med och lägga på hjärtat. Ja, jag tänkte... har ni eller? Han vill ha en där. Ja. Vi tänkte ni har ju det. Men lägg en sex på också. Eller ja, det kvittar. Vill du vara vänster eller? Nej, jag har sagt det till Niklas. Att du är vänster? Ja. Niklas är... Är Niklas vänster? Du, vi har fyra vänsterbackar. Ja, jag ser här. Vi är högerbackar. Ja, bra. Vi har med för dig, Jörn. Ja. Vad sa du? Nej, det är inte. Var du utklassning förra veckan eller? Ja. Ja, lite så var det. Jag tycker samma lag idag igen nästan. Ja, nästan. Jag bara inte, man är inte med, kommer inte se lagen så jag har ingen aning om vilka som är. Nej, nej, nej. Det var ju så samma förutom du och... Eller mer. Hopp, hopp, hopp! Nej, fan vad dåligt! Vad sitt du åker med igång? Det känns som en sida. Ja, det känns... Det känns fan jämnt lite. Jävla Svensson att köra. Fattar inte. Vad är övningen? När du åker bakom dig så måste jag åka i 105. Ja, Wallgren! Ja, oj! Ja, bra. Bra kört!
Oj. Kommer den? Kom igen till! Ja. Oj, vad hände? Jaha. Du kunde ju på uppvärmning.